2008 såg min videoblogg från Arvika Västvaren ut ungefär så här. Hej, Jonka! Och 2009 såg den ut ungefär så här. Undrar om man har solkräm här. Jag vill köpa sån sunscreen and onion. Har ni det? Hambre sol aire. Hambre betyder hungrig på spanska, va? Hungrig solkräm. Men i år, 2010, kommer den se ut någonting i den här stilen. Men vi börjar från början. Först och främst har jag valt ut t-shirtar. 24 stycken med det. Jag ska bort i 10 dagar. Så då, först tittar jag igenom alla t-shirtar. Så väljer jag ut de som jag kanske ska ha med. Och nu får vi sortera bort vilka som är jätteroliga och inte roliga. Och det är allt möjligt. Det är lilltjejen och piratpartiet och grejer. Så nu får man gallra bort här. Det är svårt. Hambre sol aire, som de kanske kommer ihåg från förra året. Fan vad smart, du borde jobba på SI. Vi ska jobba där. Ja, vi ska vara jättesköpsamma. Nu är det party, ölkorv, yoghurt. It's on! Om fem år kommer min videoblogg vara i 3D. Har du presenter? Nej, men jag gissar. Vill du kolla på min presto-matsäck? Yes. Det där kommer jag klippa bort för så jävla ont. Dumle. Nästa station, Arvika. Tjena. Hej. Jag fattar att jag är här. Lite långsamt. Nu får du sluta kramas. Jag måste filma här, det är så jävla kort. Det är värsta kort och grejer. Färgfoto. Färgfoto? Den som ändrade färgfoto. Färgfoto kommer bli väldigt stort 2011, tror jag. Men det känns lite väl bortskämt att jag smsar och så kommer du hämta mig. Ja, men sån är jag. Hej, kan man bo? Vad fint! Ja. Ja, länge så här. Här har jag lekt många sådana. Där har vi uppe till höga grejer. Hej, Jalan. Det är festivalkamera. Ja, det är det. Okay. Hej, Inger. Hej. Får jag låna den? Mm. Mm.
Varför har du pepparkakor på vägen? Vi ser upp här en gång. Och då hamnar de där. De är kvar. Är du glad, Erik? Ja. Varför det? Ja, jag har en släkting som bor nere i Göteborg. Det är jag, va? Att jag kanske kunde få in SVT HD. Och det kunde jag. Nu är Erik glad. 'Cause this is Africa. Samina, mina, waka, waka, Samina, mina, sakalewa. This time for Africa. Ska jag bada vi? Men det är så mörkt så jag ser inget. Så jag får bada utan er. Men den här madrassen var riktigt skön faktiskt. Här kommer jag sova så gott. God natt. This time for Arvika.